Husen nej, får jag ställa en kort fråga till er? Jaha. Så här är påsktider. Jaha. Kommer en ständigt återkommande fråga. Vad kom först? Hönan eller ägget? Jag har ingen aning. Jag bekymrar mig. Hönan givetvis. Varför? Ja, du förstår du själv. Nej, det gör jag inte. Kan du svara på det då? Men ni... Nej. Fråga? Ja. Okej, ta snart. Hej. Hönan tar jag. Varför? Ja, det vet jag inte. Inte? Nej. Kan du någon påsksång? Det är nog dåligt med det. Okej. Okay. Detsamma. Jag ställer några korta frågor till er. Så här i påsktiden så kommer en återkommande, ständigt återkommande frågan. Var kom först? Hönan eller ägget? Det måste väl vara hönan. Varför? Varför? Jo, det måste vara att annars kommer inga ägg. Hönan kommer ju från ägget, bevisligen. Ja, nu var vi som Adam och Eva då, antagligen. Eben. Ja, kanske det. Okej, glad påsk på er. Ja, tack.